Hallå allihopa! Jag vill kort meddela att från och med nu kommer jag att recensera spel och filmer på en ny YouTube-kanal. Och den heter Egon Eagle Kritiker. När det gäller den här kanalen Egon Eagle så kommer den att finnas kvar. Men jag kommer att hålla på med något helt annat. Så jag kommer att fokusera på annat när jag inte håller på recensioner. Så jag kommer nu att... I och med den här nya kanalen att lägga ut bilder från spel som folk har frågat efter. Jag hoppas att det går bra nu som planerat och att det fungerar så. På återseende, hej då!